Du är välkommen till AM Teorihjälp. Nu handlar det om vägkorsningar. Grundregel och högerregel. Det innebär att vi inte blandar in vägmärken i den här videon. Det här gäller för alla fordon, inte enbart för EPA, moped och A-traktor. Och jag heter Thomas. Innehållet är uppdelat på 7 händelser vid korsningarna. Det utgår från att likvärdiga vägar som korsar varandra. Man kallar den ofta för en högerregelskorsning. Och då saknas det skyltar och väjningsregler. Då är den obevakad också. Men i grundregeln ingår även övergångsställe, korsning mellan allmän och enskild väg, placering och omkörning. Ibland lyssnar vi på regelboken och i slutet kommer också prioritering och rangordning vid olika händelser. Då är det bara att korsa 2 likvärdiga vägar med hjälp av grunder, trafikförordning och vägmärkesförordningen. Det blev en korsning av likvärdiga vägar. Det är kvadraten i mitten som motsvarar vägkorsningen. När det saknas vägmärken och trafiksignaler räknas den som obevakad vägkorsning och det gäller en grundregel utan undantag. När vi tittar i trafikförordningen och vägmärkesförordningen då får vi reda på hur vi ska samspela med andra trafikanter och där kommer högerregeln in som en komplettering. Vägmärken kommer inte i denna videon förutom på den här bilden. Varningsskylten kan finnas när det är dålig sikt på väg fram mot korsningen. Den heter varning för korsning och har inte någon med väjningsregler att göra. Det är fortfarande likvärdiga vägar och kommer det korsande fordon då gäller högerregeln i anslutningen till korsningen. Om det finns en mittlinje så ska inte den löpa igenom korsningen utan den upphör innan vägarna är likvärdiga. Nu kan vi prata om högerregeln. Det är fortfarande likvärdiga vägar men när man har korsande trafik så finns högerregeln. Vad säger regelboken? Korsande trafik. Väjningsplikt mot fordon som närmar sig från höger. Punkt. I det här fallet har vi en moped som närmar sig från höger. Vi har väjningsplikt mot den så vi väljer att väja för mopeden efter att bedömt både avstånd och hastigheten. Högerregeln gäller även när det finns ett övergångsställe i anslutning till korsningen. Här kommer ett fordon från höger som vi väjer för. Och vad säger regelboken? Hastighet. Förare ska hålla en tillräckligt låg hastighet där gående korsar vägen och även vid vägkorsningar. Det är grundregel i korsningen mellan allmän väg och enskild väg. Nu har vi en moped som närmar sig från höger och det gäller högerregeln. A-traktorn vägen. Och jag påminner om att vi inte pratar om vägkorsningar som har väjningsplikt med vägmärken. Det kommer senare i andra videon. Allmänna vägar som vi kallar för landsvägar delas in i riksvägar och länsvägar. Enskild väg saknar ofta vägmärken och det kan vara en vägförening som sköter om vägen med bidrag från staten. Nu får vi dela upp situationen i 2 delar. En liten A-traktor passerar en annan A-traktor som står parkerad hit. Och det gäller att vara placerad på höger sida framme vid korsningen. Bilen från höger visar tecken för att svänga vänster och kan köra först enligt högerregeln. Vad säger regelboken? Sväng i korsning. En sväng ska göras så fordonet är på höger sida i slutet av vägkorsningen. Punkt. Vi kan konstatera att placeringen blev bra för båda fordonen. Omkörning på höger sida.
Det finns ingen korsande trafik och då är inte högerregeln aktuell. Nu har vi en omkörning på gång. Vad säger regelboken? Omkörning på väg. Omkörning är tillåten strax före eller i en vägkorsning när omkörningen görs till höger. Punkt. Hade föraren bra sikt åt höger och fortsatte att genomföra omkörningen i korsningen. I vägkorsning gäller grundregeln. Det finns ingen korsande trafik och då är inte högerregeln aktuell. I obevakade korsningar så är det tillåtet att köra om tvåhjuliga fordon. Mopeden kommer att bli omkörd i korsningen. Vad säger regelboken? Omkörning på väg. Tvåhjuliga fordon utan sidvagn får köras om strax före eller i en vägkorsning. Vi har haft grundregel och högerregel i alla situationer. Pyramiden grundregel i botten. Till höger om den står det högerregel och utfartsregel. Vi kommer att klättra i pyramiden och titta på prioriteringar och vägningsregler. Och det blir i kommande videos. Vägkorsningar utan undantag. Det innebär att de är obevakade. Vägkorsning mellan likvärdiga vägar. Där saknas det vägningsregler som är utmärkta med vägningspliktsskyltar och trafikljus. Situationerna har handlat om hastighetsanpassning, placering, omkörning. Högerregeln reglerar skyldigheten att väja för fordon som närmar sig från höger. Och börja plugga så tidigt som möjligt. Och i nästa video så handlar det om utfartsregeln. Och tack för att du har tittat.